Då undrar jag först och främst hur du ser på din egen framtid här då. Det har väl inte kommit något jätteklart besked vad som händer med dig i landslaget i höst. Nej. Vad händer? Det vet inte riktigt ännu. Nu har man ju fullt fokus på EM såklart. Så att, men det kommer ju ta en, vi kommer ta en diskussion förbundet och jag. Och även med Janne antar jag. Som då är nästa förbundskapten som tillträder efter sommaren. Vad är du själv sugen på? Är du sugen på att fortsätta eller testa något annat? Ja, alltså jag älskar landslaget och älskar att jobba med landslaget. Fick förmånen under många år och var som spelare och sen direkt när man började som ledare så fick man börja direkt med vårt A-landslag, vilket var fantastiskt. Att, det kan jag absolut tänka mig, men som sagt det är ingen diskussion som har startat än. Tycker du om den här rollen som du har nu, players manager? Tycker du att den passar dig bra? Ja, det tycker jag verkligen. Det tycker jag. Det bara får du fråga spelarna om de också tycker det. Men för gör de inte det så är det inte så bra. Men gör de det så är jag glad. För då jag trivs väldigt bra i rollen. Vad tycker du att det är den största tillgången som du bidrar med, om man säger så, ur den rollen som du har? Ja, det är väl framförallt den erfarenheten jag har av både landslag och klubblag och ja, internationell fotboll om man säger så när jag var spelare. Så att, det tror jag är det största jag har att bidra med. Hur gör du det då? På vilket sätt? Om du ska konkretisera på något vis. Ja, en person då som har erfarenhet kontra en person som inte har det försöker ju hjälpa den personen som inte har det. Och det på det sättet jag menar att jag kan vara med och supporta och hjälpa till. Jag kan sätta mig in i situationen när en spelare har en tuff tid i sin klubb. Det hade jag också när jag var spelare. Jag kan sätta mig in i situationen när en person har en spelare har en bra tid i sin klubb. Det hade jag det också. Så att, jag har lätt för att tänka mig in i deras situation tror jag. Och förhoppningsvis kunna hjälpa dem och supporta dem på bästa möjliga sätt. Hur ser du på, om man ska säga, din nya karriär framöver? Har du några ambitioner att bli huvudtränare för lag och så vidare? Ja, min nya karriär, jag vet ju inte ännu vad som kommer skall. Eller nej, men du har i alla fall gett in på ledarsidan. Jag menar från spelare till ledare. Ja, det var ju en ny upplevelse såklart. Att gå från spelare till ledare. Och några gliringar fick man allt eftersom man hade spelat med de flesta av dem när jag började med landslaget. Så att, nu har ju Erik och jag kört i dryga sex år. Vilket känns som att tiden har gått otroligt fort. Vi ska nu se fram emot ett mästerskap igen. Efter att ha lyckats ta sig till ett och sen missat ett. Och precis på målsnöret. Och precis på målsnöret lyckades vi ta oss till det andra då, under vår tid. Så att det ska bli väldigt spännande. Och det är någonting vi ser fram emot mycket och har såklart väldigt mycket fokus på. Men ser du dig själv som en huvudtränare i ett klubblag till exempel framöver? Eller är du inte intresserad av den typen av uppdrag? Jo då, det är jag. Men just nu så tänker jag inte så mycket på det. Jag har ju aldrig varit huvudtränare för ett lag. Jag har ju endast gjort den här rollen som ledare efter jag slutade spela. Så att jag har aldrig prövat på något av det och jag stänger inga dörrar för det. Men just nu som sagt, all fokus ligger på att forma en trupp och presentera den om några veckor här. Ja, hur mycket resande blir det för din del nu då när det snart är dags att ta ut de här 23 namnen? Det är såklart en hel del resande. Vi vill ju känna att vi har så mycket kött på benen som bara möjligt. Och vi vill känna att vi har gjort allt i vår makt för att sätta de spelarna som vi anser är aktuella. Och sen ta ut den rätta 23-mannatruppen. Så att ja, ganska många matcher och resor blir det. Hur viktigt tycker du att det är med den här kemin som ska vara i gruppen? Vad letar man efter för olika typer av spelare igen? För ett mästerskap är ju, man umgås väldigt intensivt under en lång period. Vad är man ute efter för balans där? Ja, först och främst, det får ju inte missuppfattas annat än att de ska ha en oerhört stor kapacitet som fotbollsspelare. Sen har jag ännu inte stött på några riktiga idioter i de sammanhangen. Så att, det är väldigt trevligt. Och de flesta vill ju väldigt gärna spela i vårt A-landslag. Så
då brukar det vara mycket lättare att skapa ett bra team. Och det är ju teamet som ska lyckas. Men det gäller ju att hitta personer som... Ja, alla måste ju vara beredda på att det kan bli så att de får 0 minuters speltid under ett helt mästerskap. Och då måste man vara beredd att ge positiv energi trots att man personligen kanske har det jobbigt med att man inte får spela. Och det är en viktig aspekt. Men som sagt, den viktigaste aspekten är ju att de är duktiga fotbollsspelare och kapabla till det. Och som jag sa, jag har ännu inte stött på någon som inte är någon bra människa av de som vi har jobbat med. Så att, jag tror att de flesta lyckas klara av den andra biten också. Om man ser de här 81-erna nu, de som är med i landslaget, är väl inne på slutet av sina landslagskarriärer i alla fall. Vilka tror du kommer vara bärande av det här landslaget de kommande 5-10 åren? Har du några som du tror mycket på? Ja, det är svårt att säga. Alla tar de olika vägar framåt och vi hoppas ju att de som idag är unga men har lite erfarenhet tar ytterligare steg i sina karriärer och utvecklar sig och kommer till bättre klubbar, kommer till bättre ligor och så vidare och så vidare. Och då skaffar de sig ännu mer erfarenhet och för varje landskamp, varje internationell match och varje säsong de spelar både i Allsvenskan och utanför Sverige. Skaffar man ju sig den erfarenheten och den erfarenheten är väldigt viktig. Så att, jag har väl inga så direkt som jag säger att han kommer vara stommen om 10 år. Men nu har man ju varit med som spelare under många år och kunde se några i min början av min karriär som följde hela den tiden jag var där. Och sen när jag slutade så har några av dem fortsatt, några nya kommit in. Så att, och det är väl det som vi hoppas nu. Med detta mästerskapet som kommer att de som var med i Ukraina har lärt sig av det. Och de som då gjorde sitt första mästerskap där har ju lärt sig något oavsett om de förstår det eller ej eller vet det eller ej. Men när de då kommer i den här situationen igen och så har de plötsligt varit där en gång. Så det är den erfarenheten som är väldigt nyttig. Och ja, förhoppningsvis så kan de ta lärdom av det förra mästerskapet. Ja, Erik pratade en del om erfarenhet här. Hur tycker du som har gått bredvid hela tiden och stått vid hans sida att Erik har utvecklats som förbundskapten under de här 6 åren? Ja, jag har ju aldrig sett något annat så att säga. Jag har aldrig jobbat med någon annan. Så att, och Erik och jag är ju väldigt tajta och vi har ju känt varandra väldigt länge. Och, jag tycker Erik har gjort ett oerhört bra jobb. Och vi har väldigt kul och väldigt fint och bra samarbete. Så att, jag har ingenting annat än positivt att säga om honom. Nya då, Jan Andersson, hur ser du på det valet? Det ska bli jätteintressant. Det är ju något som inte blir aktuellt förrän, jag tror det är 1 augusti. Men jag vet ju att det kriteriet som förbundet hade när de sökte en ny förbundskapten, det var att personen i fråga skulle ha en stor kännedom om svensk fotboll. Och det besitter Janne. Han har många års erfarenhet och har varit med om mycket i svensk fotboll och kan det. Så att, det ska bli intressant att följa. Och sen får vi se vilken roll jag får i det, om jag får någon överhuvudtaget eller inte. Men oavsett ska det bli intressant att se. Du tror att det är ett bra val? Ja, absolut. Om man ser bakåt i det här tiden med landslaget och sådär. På vilket sätt har du utvecklats i den? Sen jag fick det jobbet? Ja, sen du fick det här jobbet. Om man ser som ledare. Jag tror nog du får bäst svar om du frågar någon annan. För det är lite svårt ibland. Alltså, det var ju så också att just den här rollen fanns inte innan, den har aldrig funnits innan. Så att, detta är ju någonting som jag har varit med tillsammans med förbundet, tillsammans med Erik och alla övriga i teamet och forma kan man ju säga. Kanske inte alla övriga som har bestämt hur mitt jobb ska vara, men framförallt Erik och Lasse Richt och de närmsta. Så har det ju formats och förändrats lite ut efter vägen så att säga. Jag har trivits bra hela tiden och det har ju snarare kommit mer grejer hela tiden. Jag har ju på senare år mer också gjort alla resor till ställena som vi ska bo. Eller EM inte minst då, där det stället som vi nu ska bo på under EM. Det reste jag runt närmare en vecka i Frankrike för
2 år sedan är det väl ungefär. Ryssland som kommer här nästa mästerskap. Där var jag för något halvår sedan och tittade och sådär. Så och det var väl inte direkt tanken i början, men har formats efter den biten för både förbundet och jag själv känner väl också att det är någonting som jag tror att kan passa mig. Någonting som där jag vet vad vi ledare och spelarna vill ha och vill inte ha. Så att förhoppningsvis med den erfarenheten jag har kan bidra med någonting där. Vilka lärdomar har ni dragit från 2012 till 2016? Mästerskapen. Ja, jag har ingen, inte en eller två saker att peka på det sättet. Utan jag skulle nog snarare säga erfarenheten i sig. Vi hade flera spelare som gjorde sitt första mästerskap då. Vilket är tufft och är en omställning. Och är någonting som är väldigt, väldigt stort. Och jag tror flera av de spelarna kan säga det själva. Och de som då var med då och som är med nu gör ju uppenbarligen då ytterligare ett mästerskap och har ett i bagaget så att säga. Förhoppningsvis har de lärt sig av det och vi totalt som grupp kan prestera bättre på matcherna som är de som gäller. Vad tror du om Zlatan efter EM? Har du någon tanke? Nej, jag har slutat att spekulera i vad han... nu för tiden så läser man att han kan... Det är nog 10 olika val just nu. Breddgraderna är väldigt spritt. I Asien och det är USA och det är allt mitt emellan. Så att, eller sluta som han säger själv. Eller sluta. Jag hoppas jag verkligen inte att han gör. Jag tycker fortfarande att han är en av världens bästa spelare. Så att jag hoppas verkligen vi får njuta av honom mer. Vad tycker du att ni lämnar över för svensk landslag? Om det nu är så att till den nya förbundskaptenen. Nu kanske du är med där också. Men från det som du och Erik har skapat här under de här åren. Ett guld förhoppningsvis. Ja. Och spelargruppen, är det ett bra svenskt landslag som Janne kommer in i? Ja, absolut. Både spelargruppen som vi har jobbat med sista tiden, om man säger stommen i den, och sen även ledargruppen, så är det en väldigt fin grupp att jobba med. Och härliga människor och kompetenta människor. Så att, förhoppningsvis lämnas det till Janne på ett bra sätt. Vad blir hans största utmaning när han kommer in sen? Nej, men det viktigaste det är ju resultatet. Du ska vinna matcherna. Det är det enda som är viktigt i stort sett. Självklart om man kan specificera det. Vad som är viktigt när man vinner matcher. Men det kan man ju inte. Utan, antingen så vinner man matcher eller så spelar man oavgjort eller så förlorar man. Och det är klart att vinsterna gör allting väldigt mycket lättare. Bra, då får jag tacka. Tack.